Lallé. Han klarar den. Kristoffer Lallé. Och där tittar Bertilsson på honom. Andreas igen då. Ja, det är bra gjort av Eriksson. Och så där är läget för Lallé. Den bästa chansen i matchen. Kristoffer Lallé skott över. Ett mål den här säsongen som sagt. För Eriksson i matchen. Lallé. Så har vi fart på kanten också, Mikael Aldrin Nilsson. Och såklart. Den första känslan som domaren går på, tycker inte att det är straff. Det tyckte inte jag heller. Lallé. Sköna dribblingar från Lallé. Åh, vad bra! Henriksson över! Han bjuder på några sköna dagar här, titta. Bara det är värt han tre poängen. Bertilsson, han ska ha den, men det går bra ändå. Kristoffer Lallé, Lallé går igenom en och två gubbar och så kommer det skott från Lallé! Så där ja! Det är bara drömmål på den här arenan. Det är bara drömmål på den här arenan. Och Rasmus Rudén kan inte sträcka ut och ta den där. Titta på Lallé här. Perfekt placerat. Som sagt, jag var inne på det tidigare. Har han en bra dag så är han alldeles utmärkt. Han har... Ja, Lallé. Han springer till vänster, bollen till höger. Har han